för nu är det några släpp i juli jag ska prata om. Och jag kommer börja med den 7 juni. Nej, vad pratar jag om? Juli menar jag. Juli. Så den 7 juli så ska jag börja med att rekommendera från Portugal och Vinho Verde och Vasco Crofts Afros Pet Nat Rosé. Det är utan någon och alltså blend. Det är Loureiro, vitvinstruvan, och Vinhão, den väldigt mörka rödvinstruvan. Och jag skulle säga att det här utseendet på vinet är mer gyllenguld än rosa faktiskt. Doften är ren, kryddig och mycket blommighet, och det är ju den här Loureiro som ger den här väldiga aromatiska stilen. I smaken är den här moussen väldigt krämig, små bubblor, och det är väldigt lätt, elegant, blommigt, kryddigt. Härlig mineralsältabett i avslutningen, och jag skulle säga att helheten är balanserad och det är väldigt elegant. Det är lätt att dricka utan något att äta eller att äta till, och det är en frisk härlig syra som ger fräschör över helheten. Okej, sen går vi över till Anjou med Chenin Blanc druvan Vaux Sommier. Och det här är blekt citrongult, väldigt ung, 2017. Och doften är väldigt fruktig, bärig och lite så här ullig. Lovica Vante. I smaken är den fortfarande ung men väldigt hög syra och stramhet i helheten. Det är mycket citrus, det är mycket mineralkaraktär i form av kalkighet, stenighet. Och det här är väldigt ungt, så jag tror att detta vin verkligen vinner på lagring. Men det är jättegott och uppfriskande redan nu. Okej. Okay. Ett rött vin från Bodegas y Viñedos Ponce i Manchuela i Spanien. Och det här är druvan Bobal som de lyckas väldigt, väldigt bra med. Det är mycket bra kvalitet på vinet. Det är rubinfärgat som börjar gå över mot granat, det vill säga börjar mogna i färgen. Urtighet, en del fat, mörka bär och kryddighet i doften. Smaken är fortfarande ung med inslag av animalitet. Aromatiskt blommig. Mycket bra struktur som ramar in helheten. Jag tror att det här kommer vinna även på lagring, men det är jättebra och gott och färdigt att dricka redan nu. Och det sista jag har att rekommendera den 7 juli då är en favorit. Jag älskar ju sherry, om ni har missat det. Det här är Tio Pepe Fino Una Palma. Det vill säga det har legat 6 år innan buteljering. Man drar bort ett fat. Ja, inte bara ett fat. Man drar bort de bästa faten och därifrån ligga sen och lagra statiskt i en annan egen källare. Och det här är aning dimmigt och gul färg utseendet. Doften är mycket elegant, det är mycket, mycket salt hav och inslag av halm, gästighet från florettäcket, brödigt, gästigt salt och det här härliga mineralbettet som kan ge en upplevelse av syra och mycket, mycket elegans och mineralsälta i avslutningen. Det är ett helt underbart vin, mycket bra. Yes, det var det. Den 8/7 så har jag bara ett vin att rekommendera och det är en underbar Riesling från Tyskland, Rheinhessen. Siefersheimer Riesling Porphy från Weingut Wagnerstempel. Och det är mycket ungt i både utseende och doft med äpplepäron, citrustoner, stenig mineralitet. I smaken ungt fortfarande, hög syra, frisk, torrt, fräscht. Det är rent, det är rakt, det är fokuserat, stramt och mineraligt. En helt underbar mineralig
Riesling. Så himla gott. Ja. 9/7 så är det ett webbsläpp. Så här får man gå in på Systembolagets hemsida och klicka på det vin man är intresserad av. Och det går ju fort åt här på webben, så man får verkligen sitta beredd. 10:00 på morgonen. Och då ska jag rekommendera fortsättningen av Tio Pepe Palmas serie. Så då släpps både Dos Tres och Cuatro Palmas. Dos Palmas har legat och lagrat då 8 år. Det här är fortfarande en fino, svagt flortäcke såklart efter de 8 åren. Och här har vi en mer gyllenguld färg på utseendet. Det är mycket elegant, det är blommigt. Det är gästigt, brödigt och mycket, det är en lätthet över helheten. Det är halm och äpplen, blommor, sälta i smaken med en härlig mineralbett i avslutningen som verkligen drar till helheten. Lång eftersmak. Släpps också Tres Palmas som har legat 10 år. Och då är ju floret ännu tunnare. Men det är fortfarande fino. Och här har vi med bärnstensfärg i utseendet. Och doften är smal, spröd och slank. Jätte elegant. Det är blommor, äpple och hav i doften. Lätt elegant smak med en aning nötskalston. Och fortfarande stramt och fokuserat med det här härliga mineralbettet, sälta i eftersmaken. Den är väldigt lång och elegant och även avslutningen eterisk. Slutligen då så har vi Tio Pepe Cuatro Palmas, och då har det blivit Amontillado, för här har flortäcket helt och hållet försvunnit. Nämligen har det lagrats 40 år. Helt otroligt. Här är en typisk djup bärnstensfärg. Och det är en typisk Amontillado-doft av nötskal, mandel, nötter, torkad frukt. Det är mycket, mycket komplexitet i detta vin. Det är en bredd och rikedom, men fortfarande mycket elegant. Smaken är precis likadan, samt också inslag av choklad, sälta, torkad frukt. Och man känner den här långa ekfatslagringen. Det är mycket harmoniskt, balanserat, elegant och en oerhört lång och salt eftersmak. Helt fantastiskt vin. Ja, det var de släppen jag. Och vad ska vi ta och dricka idag? Ja, faktiskt tror jag att jag kör en Bloody Mary med Absolut citron. Och sen alla de andra tillbehören som jag tillsätter. Det är ju väldigt, väldigt gott en sån här solig, härlig sommardag. Skål!